Dörren stängs bakom mig. Jag ska försöka förstå någonting i ett mörkt rum med en låst dörr. Jag är ensam. Det enda jag hör är min egen andning. Jag har ingen riktning, ingen tid. Bara detta slutna rum. Tanken på att inte veta när dörren öppnas. Känslan av att tappa konturerna. Då kommer ilskan. Jag blir förtvivlad. Ge upp. Ge upp. Nej. Nej. Jag kan inte förstå. Vill aldrig acceptera.